18 och kammarens sammanträde återupptas. Och vi börjar med svaret från kulturminister och demokratiminister Amanda Lind på interpellation 55 i elitidrottens villkor under pandemin av Martin Kinnunen, Sverigedemokraterna. Varsågod, minister. Tack för det, fru talman. Ja, Martin Kinnunen har frågat mig vad jag avser att göra för att idrotten under rådande pandemi ska få rättvisa villkor i förhållande till andra näringar att bedriva sin verksamhet, samt varför jag anser att det finns anledning att förändra fördelningen av stöden till idrotten så att förvärvande av spelarkontrakt blir en faktor. Från den dag förordningen om förbud mot att hålla allmänna sammankomster och offentliga tillställningar trädde i kraft så har jag haft en intensiv och konstruktiv dialog med företrädare för idrottsrörelsen och lyssnat till hur pandemin och de införda restriktionerna drabbar idrotten. Under hela pandemin har det också varit en viktig åtgärd för mig som idrottsminister att säkerställa att en dialog förs mellan idrottsrörelsen och Folkhälsomyndigheten. Regeringen har under hösten arbetat för en mer hållbar och träffsäker reglering som möjliggör sammankomster och tillställningar samtidigt som risken för smittspridning kan begränsas på ett betryggande sätt. Och som interpellanten vet gav regeringen 14 oktober Folkhälsomyndigheten i uppdrag att löpande analysera behovet av och förutsättningarna för förändringar av förordningen om förbud mot att hålla allmänna sammankomster och offentliga tillställningar. För att stötta ansvariga aktörer att genomföra arrangemang och andra verksamheter så smittsäkert som möjligt har Folkhälsomyndigheten även fått i uppdrag att löpande se över hur befintliga, alternativt ta fram nya allmänna råd eller rekommendationer för hur olika typer av arrangemang och andra verksamheter ska kunna genomföras på ett säkert sätt. Efter en nära dialog med Folkhälsomyndigheten beslutade regeringen den 22 oktober att införa ytterligare undantag i förordningen om förbud mot att hålla allmänna sammankomster och offentliga tillställningar. Undantaget gäller arrangemang med sittande publik och med anledning av smittläget har det högsta antalet deltagare satts till 300. Syftet med det extra krisstödet i idrotten är precis som med det krisstöd som fördelades under våren att mildra coronapandemins ekonomiska konsekvenser för idrottsverksamheter i hela landet, särskilt för barn och unga. Vi gör emellertid vissa förtydliganden för att stödet ska träffa idrotten så effektivt som möjligt, särskilt med hänsyn till de förutsättningar och utmaningar som redan finns i idrottsrörelsen. Stödet ska hjälpa idrottsföreningar att överleva. Utöver krav på förlorade intäkter kan fördelningen av stödet också ta hänsyn till i vilken utsträckning föreningen tagit del av andra stöd och vilka behov som finns. Att köpa och sälja spelare är, om det sköts korrekt, en naturlig och oproblematisk del av de stora lagidrotternas elitverksamhet. Regeringen inför inget villkor mot att värva spelare. Däremot tydliggör vi att stödet ska utgå från behov. Att spendera stora summor eller dra på sig stora kostnader inför framtiden kan vara ett sätt att visa att man har mindre behov än andra föreningar som är nära att gå under. Men med det sagt så är det i slutändan idrottsrörelsen genom Riksidrottsförbundet i dialog med specialidrottsförbunden som tar fram detaljerade kriterier och som avgör vart pengarna hamnar. Tack. Tack så mycket. Martin Kinnunen, Sverigedemokraterna, varsågod. Fru talman, och jag vill tacka ministern för svaret. Covid är ju ett lömskt virus och saker förändras ständigt. Sen jag ställde den här interpellationen så har ju en del saker hänt. Först har regeringen tagit bort den här begränsningen på 50 deltagare vid allmänna sammankomster och satt en ny gräns på 300. Det här eftersom att smittläget förbättrades och att man nu skulle jobba mer med regionala rekommendationer. Det är ju en tydlig förändring av regeringens strategi sedan i våras. Jag ska väl försöka inte gå in för mycket på själva smittskyddsfrågan, även om det blir lite svårt. Det här är ju en förändring av den strategi som regeringen hade i våras när man just inte ville ha regionala åtgärder. Regeringen tog sen själva initiativ till att mildra publikbegränsningarna. Det talades först om 500, men beslutet landade sen på 300. Sen dess har också ett antal regionala beslut kommit som i princip gör att 50-gränsen för de flesta återinfördes igen då. Och det kanske inte är aktuellt att stå här i talarstolen och plädera för mer publik på arenorna just nu. Men jag tycker ändå att man måste kunna diskutera det här mer långsiktigt, för att det känns ju som att vi mycket väl kan stå här om ett år och ha ungefär samma
problem ute i samhället fortfarande, för vi vet ingenting om hur det går med vaccin och smittspridning framöver. Vi får helt enkelt ställa in oss på att smittläget kan vara fortsatt problematiskt i åtskilliga månader, kanske år. Det kanske inte går att försvara att öppna upp för fria publikregler just nu, men man måste kunna planera för bättre scenarier. Man måste också kunna reflektera över de olika spelreglerna ute i samhället, tycker jag. Är det verkligen omöjligt att ha en mer konsekvent linje? När jag lämnar min son på knattefotboll, då uppmanas vi föräldrar att inte ens stå där och titta på. Min dotters dansträningar, de ställs in. Liksom all tävlingsidrott för barn och unga och även vuxna amatörer. Fru talman, samtidigt så kan jag själv gå ut på kvällarna och se hur människor festar på krogen. Och då räcker det ju med eget ansvar. Då är det inga tydliga begränsningar av vilka verksamheter som får vara öppna och inte. Man kan också se att det här egna ansvaret, det är det ju ingen som tar när köket väl har stängt på krogen. Jag har inte sett jag ska inte säga att jag har gjort jättenoggranna undersökningar, men min spontana bild är att man helt enkelt inte följer rekommendationerna när folk blir för brusade. Det är inte särskilt överraskande heller. På gymmen så kan man gruppträna som vanligt. Folk kan fortsätta att tränga sig i tunnelbanan under rusningstrafik. Och för att inte tala om shoppingen som också pågår precis som vanligt. Men det är som att det är idrotten och den ideella sektorn som ska ta den hårdaste smällen. Där man inte ens tillåts egentligen ta eget ansvar, utan här är det bara förbudet. Jag undrar, hur reflekterar ministern över det här? Är det rimligt att det just är den ideella sektorn och barn och unga som ska ta mest ansvar för detta? Fru talman, jag tänkte återkomma just till huvudfrågan med interpellationen. Vad gäller publikbegränsningarna. För det är ju så att regeringen tog initiativ till att ändra de här begränsningarna, då hade det ju varit en kampanj i media, framförallt bland sådana som Jonas Gardell och mer finkulturella element. Och det känns som att anpassningen också var en anpassning just till teatrarna, till komikerna, till Jonas Gardell och inte till den populära elitidrotten. Hur känner... Var det här någon faktor som man tog in, att man diskuterade Tack. Vad är det för villkor? Tack så mycket. Och då går ordet över till kultur- och demokratiminister Amanda Lind, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman, för frågan. Och jag vill ändå börja tacka Martin Kinnunen för det ändå engagemang som jag uppfattar att du har för, eller att riksdagsledamoten har för elitidrottens förutsättningar och idrottsrörelsens förutsättningar genom pandemin. Och det är ett engagemang som jag delar. Och jag tror att jag talar både för mig och för stora delar av både svenska folket och den här kammaren när jag säger att jag också såklart skulle önska att det skulle vara möjligt med publik på våra arenor i högre utsträckning än idag. Pandemin slår väldigt hårt, inte minst mot idrotten. Och anledningen att vi gick fram och kunde fatta det här beslutet om undantaget till ordningslagen, 300 sittande publik. Det var ju ett långt arbete. Jag har haft en nära dialog med idrotten under hela pandemin och i alla de samtalen så har egentligen budskapet varit så här. För det första så ser man ju att det är en pandemi. Man är beredd att ta sitt ansvar, den ideella rörelsen, vid behov och ge rekommendationer såklart till sina olika verksamheter och också acceptera att det kan bli tal om nedstängningar. Men man vill att det ska finnas en mer träffsäker reglering. Och det har jag ju också varit helt överens om i idrottsrörelsen och jobbat för att vi ska kunna ta det här steget. Man har ju också sagt att hellre att man tar ett steg så att man kan komma igång, visa att man kan ta ansvaret som arrangör. Vi skickade ju på remiss förslaget om det här undantaget till Folkhälsomyndigheten. De föreslog för oss att sätta ett tak på 500, det var det man sa i början av september. Sen bad Folkhälsomyndigheten oss under oktober ju att avvakta med det här beslutet. Jag kan ju såklart hade önskat att vi hade kunnat ta det beslutet redan 1 oktober när intentionen var att fatta det. Men vi fick en uppmaning att avvakta för att se vart smittan tog vägen någonstans. Och sen i slutändan så rekommenderade Folkhälsomyndigheten oss att sätta taket på 300. Jag är glad att vi har det här undantaget, att det ligger nu. Även om regionerna nu på grund av smittläget tvingas backa från den uppöppningen. Men att det ändå ligger där som ett grundundantag. Så att de delar av landet där vi inte har en sån smittspridning. Att idrotten ges möjlighet att visa
att man kan ta det här ansvaret. Jag är övertygad om att man kan det. Man har noggranna planer för hur det kan göras. Och även att öppna till 300, det är ju ingenting som bara är till gagn för vissa delar av kulturen, utan stora delar av breddidrotten, barn- och ungdomsidrotten, damfotbollen, damishockeyn till exempel. För dem så har det betydelse, även med 300. Men jag tror att alla har sagt till mig att det är i alla fall ett första steg. Sen det är klart att på sikt när man tittar på en stor arena, att det skulle finnas möjlighet att ta emot mer publik där med separata insläpp och direktiv hur man tar sig till arenan, hur man hanterar in- och utsläpp. Men då har det varit så att ordningslagen har varit... Det har varit svårt för oss, men bedömningen har varit att det inte har varit möjligt att fatta beslut om undantag baserat på procent kopplat till just ordningslagen. För att det är en straffrättslig lag, det måste vara tydligt och klart vad som gäller. Man kan drabbas av både böter och i förlängningen fängelse om man bryter mot det. Polisen måste kunna kontrollera det. För det behövs det en ny pandemilag. Det arbetet är på gång. Men jag tycker det är viktigt då att vi inte sitter och inväntar det, utan se vad vi kan göra. Precis som Martin Kinnunen säger, förbereda oss för ett scenario när det finns möjlighet att ta emot mer publik än. Det längtar vi alla efter. Och då har vi dels ett uppdrag till Folkhälsomyndigheten, regelbundet återkomma till oss med bedömning av det här taket. Vi ska också titta på andra delar, till exempel motionsidrott utomhus. Och vi har inrättat ett publikråd, så vi regelbundet också kan ha en dialog med idrottsrörelsen, kulturen, evenemangsbranschen om de här publikfrågorna. Och det måste vi fortsätta göra, för vi måste både titta här och nu, vad krävs för smittspridningen, men absolut också, vad kan vi titta på framåt när vi har ett annat läge? Då behövs det mer flexibla regler och idrotten behöver bättre möjligheter att ta emot publik. Och vi har tagit ett steg i den riktningen. Tack så mycket, Martin Kinnunen, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, tack ministern. Det var ett välkommet besked att just, för det är inget som jag har uppfattat tidigare, att ett mer flexibelt regelverk är något som också ska utredas inom ramen för pandemilagstiftningen. För att som ju är på gång nu äntligen. För att när jag tittar runt i Europa, då ser man ju annorlunda regelverk, mer flexibla regelverk. Senaste helgen i Tyskland till exempel, där kunde man spela fotboll med upp till 20% av sittplatserna på arenan om man hade godkända eller smittskyddsplaner och smittotalen i regionen understeg en viss nivå. Det är ju exempel på ett flexibelt regelverk som tar hänsyn till arenornas storlek och de regionala skillnaderna som finns. Det vore ju en väg framåt för Sverige också. Och även om det är välkommet att det nu utreds och tas fram en pandemilag som möjligen skulle kunna anpassas efter de här omständigheterna, så är det ändå beklagligt tycker jag att det tar väldigt lång tid. Att det här ska alltså vara klart i sommar, då har vi kanske haft pandemin då i... Ja, då har vi haft den i över ett år om den fortfarande pågår. Så att det är väl något jag tycker ändå är värt att nämna, att det är beklagligt. Fru talman, i min interpellation så tog jag också upp det ekonomiska stödet till elitidrotten. Och det var ju med anledning av ett inslag i Sveriges Radio som man gjorde där man helt enkelt tog upp att klubbarna slösade med pengar på dyra spelarkontrakt. I artikeln så framställdes det som att Riksidrottsförbundet hade gått med på ett krav från regeringen att man nu skulle fördela pengarna annorlunda. Men då är det också ett välkommet besked som ministern ger här, att regeringen helt enkelt inte har några tydliga direktiv på hur Riksidrottsförbundet och exempelvis då fotbollsförbundet eller hockeyförbundet ska fördela pengarna till klubbarna, utan att det fortfarande specialidrottsförbunden som avgör var pengarna gör bäst nytta. Givet att pengarna också givetvis ska gå till förlorade intäkter som beror på pandemin. Så att det är ju ett välkommet besked. Tack. Tack så mycket. Kultur- och demokratiminister Amanda Lind. Varsågod. Ja, tack fru talman. Nej, men det är klart att jag ser ju också det är långt fram i idrottens perspektiv när man börjar prata om nästa sommar med en ny pandemilag. Och det är precis som Martin Kinnunen säger också. Där ska ju utredas, och vad kan den innebära för någonting? En lagstiftningsprocess tar tid, och det i grunden tänker jag att det är någonting, ja, som vi egentligen ska vara glada över, att demokrati tar tid också när man ska ta fram sånt här. Och där också andra delar av den här pandemilagen ju handlar om att kan man begränsa andra verksamheter. Så därför tycker jag att det är viktigt. Jag tycker också att det är viktigt att vi jobbar skyndsamt med den här så snabbt som möjligt, med respekt för att lagstiftningsprocessen behöver ha sin gång och det behöver göras rättssäkert och korrekt.
Men att då fram till dess fortsätta se, givet att smittläget möjliggör såklart, kan man göra ytterligare steg kopplat till ordningslagen. Och just det med procent av arenan har ju varit bedömningen att det är inte möjligt utifrån den ordningslagen vi har som är kopplat till straffrätt. Och här ser ju lagstiftningen väldigt olika ut i olika delar av världen. Och det blir ju problematiskt. Jag kan också titta på lösningar man har gjort i andra länder. Men vi har att förhålla oss till den lagstiftning vi har och försöka göra det bästa nu av den här situationen. Just vad gäller stöden, och det är också ett skäl att regeringen har anslagit stora riktade stöd till idrotten för att vi ser att idrotten har drabbats hårt av begränsningarna och också att vi värdesätter vår idrottsrörelse, både breddverksamheten, barn och unga, men också såklart eliten. Och det är viktigt att säga det i den här kammaren, och jag har sagt det tidigare också, att det här hänger ju ihop. Vi har en självständig idrottsrörelse i Sverige som vi ska värna, och där bredden och eliten också hänger ihop både verksamhetsmässigt och ekonomiskt. Du kan ha ett elitlag i hockey som är motorn för hela barn- och ungdomsverksamheten i en region, både för så att säga inspirationen man känner som spelare när du har någonting att sikta på, men också för att det också finansierar ju en stor del också av kanske då barn- och ungdomsverksamheten och också andra delar och grenar av föreningen. Så det är väsentligt att vi gör vad vi kan för att så stora delar av idrotten ska ta sig igenom det här. Och förutom stödet då, vi har ju i princip fördubblat det statliga stödet till idrotten i år. Det ligger på ungefär 2 miljarder ordinarie vis, och nu har vi 1,5 miljard i extra krisstöd i år. Även delar som korttidspermittering har varit väldigt viktigt för många, inte minst elitlag, kommer säkert att vara viktigt framåt också. Jag kommer ju att Riksidrottsförbundet kommer nu att göra en samlad analys av idrottsrörelsens ekonomiska behov både nästa år och kommande år. För det här är ju ingen, det är tyvärr ingen sak som kommer att gå över från en dag till en annan, utan de ekonomiska konsekvenserna kommer att finnas med. Jag kommer att få en sån rapport från Riksidrottsförbundet i början av nästa år för att vi ska kunna ta ett samlat grepp om de ekonomiska konsekvenserna. Och redan nu har man ju ute en ansökningsomgång. Jag tror det var i morse som man kom med en rapport om hur många föreningar som har sökt det här senaste omgången av stöd som Riksidrottsförbundet har delat ut för det tredje kvartalet. Och nu visar det sig att nu är det mycket fotbollen. Huvuddelen av de som har sökt för det är fotbollsföreningar. Också hockeyn, motionsloppen en hel del. Och det är också den bilden jag får nu, att mer och mer kommer elitlagens ekonomiska behov att bli synliga. Men sen är det ju med det som jag sa, vi har inte skrivit någonting kring värvningar specifikt, men att vi har pratat om att hänsyn kan tas till behov. Och det tycker jag ändå är viktigt, att när den självständiga idrottsrörelsen då ska fördela de här stöden, som ju ändå är en, de förlusterna är ju mycket större, att ändå det finns en möjlighet för Riksidrottsförbundet att utgå från behov. Och det är något man har att diskutera då ihop sig med specialidrottsförbunden. Man har gjort det, man har angivit principer för det. Jag kommer självklart att följa hur det fungerar. För det är viktigt för mig att pengarna går till just där de behövs som bäst för att säkra överlevnad av idrotten i hela vårt land. Tack. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Martin Kinnunen, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ministern talar om behov, och det är ju både positivt såklart, men det är också lite skrämmande ibland när politiker pratar om företag eller föreningars behov. För att det kan ju faktiskt vara så att föreningar och idrottsaktiebolag, som det också handlar om ibland, vet bättre hur de ska använda sina medel än vad politikerna vet. Det kan också vara så att Riksidrottsförbundet känner att de har fått en signal från politiken utan att det finns ett skarpt beslut, som de kanske känner att de måste helt enkelt sjösätta, som sen leder till att man begränsar föreningarna och klubbarna på olika sätt, som kanske inte är lämpligt, för det är svårt att sätta sig in i alla de olika scenarier som en elitidrottsklubb kan utsättas för. Det kan vara ett befintligt spelarkontrakt som blir värdelöst om spelaren är långtidsskadad exempelvis, som kanske behöver ersättas. Man kanske har köpt jättedåliga spelarkontrakt och behöver investera i nya för att inte ramla ur och kanske gå i konkurs. Så att det är ju det är en tuff verksamhet som klubbarna befinner sig i, och vad som är behov och inte behov är svårt för utomstående att tycka till om, lika lite som svenska politiker vet vad man ska använda, om Volvo lastvagnar skulle använda omställningsstödet till att investera i en viss maskin eller i dyra konsulter eller i billigare konsulter och så vidare. Men fru talman, jag kan i alla fall konstatera att även om det är sent, det känns som att regeringen har legat steget efter i den här pandemin många gånger.
att hänvisa fotbollssupportrar och klubbar till att lagstiftningen sätter käppar i hjulet när man är i regering och kan ändra på lagstiftning känns kanske inte jättebra, men det är ändå bra att arbetet nu är på gång och att vi kanske kan möjliggöra mer flexibelt hanterande av pandemin för idrottens, så att idrottens villkor kan bli enklare. Tack! Tack så mycket. Och då var det slutreplik för kultur- och demokratiminister Amanda Lind, Miljöpartiet. Varsågod. Ja, tack fru talman. Nej, vi är väl medvetna om hur hårt pandemin och även 50-gränsen har slagit mot svensk idrott. Och vi är lika medvetna om att höjningen till 300 kommer ju vara fortsatt mycket bekymmersam såklart för de stora publikidrotterna och motionsloppen. Och nu har vi, ser vi dessutom hur pandemin ju tar fart igen, vilket skapar ytterligare konsekvenser. Men däremot att vi tog steget, höjde till 300, det kommer att göra skillnad för en stor del av idrotten om det finns möjlighet att ha den som en grund regionalt. Och sen är det ju det här är, det är precis som Martin Kinnunen säger, det finns inga enkla lösningar, det är komplexa frågor. Jag värnar vår fristående idrottsrörelse och vi ska inte detaljreglera de här stöden. Men däremot, och det bedömer jag är någonting som jag delar med idrottsrörelsen, att man vill ta ett ansvar. Både för pandemin och såklart också för sin ekonomiska situation. Och det vet jag att man gör också. Man ser över både intäkts- och kostnadsbilden och att stödet från staten det här året har varit väldigt betydelsefullt. Jag kommer att följa utvecklingen. Jag ser framför mig att vi kommer att behöva fortsätta stötta idrottsrörelsen även framåt för att kunna ta sig igenom det här. Både bredden men också eliten, just för att det här hänger så väl ihop. Folkhälsomyndigheten har nu fått tydligt uppdrag att löpande komma med underlag till oss om vad vi kan göra framåt, både vad gällande lagstiftning möjliggör, vad smittläget tillåter, men sen behöver vi också på sikt en ny lagstiftning. Jag vill också säga att Riksidrottsförbundet har gjort ett bra jobb i att fördela stödet. Jag vet att man har haft en bred dialog där olika delar av idrotten ju har varit med om de kriterier man har tagit fram. Och det är för mig riktigt att krisstöden också tar hänsyn till vart behoven finns utifrån som idrottsrörelsen definierar det, för att se till att vi inte ska tappa väsentliga och bärande delar av vår idrottsrörelse. Den ska vi värna framåt, både eliten och bredden. Tack för en konstruktiv diskussion. Tack så mycket. Och därmed var interpellationsdebatten med anledning av interpellation 55, elitidrottens villkor under